snabbla PGA Tour. Känner också bra. Vi jobbar dessa. Ja, precis. Barn. Den är riktigt bra. Hur nära kan den lägga sig? Nej. Ah, den är bra. Det är bra slag. Ja, det är bra. Träff, men den är nog inte inom 5 eller 10. Nej. Det är mitt på grid. Jo, men det är ingenting för. Ja, du får boll. Bollen på sätt kort. Håll i då. Håll. Exakt. Håll. Fick det.